ni veta hur man gör det här fluffy slimet som funkar väldigt bra av trälim får ni fortsätta att kolla. Det ni behöver är någonting att blanda ur och blanda med. Ni behöver ett trälim. Och alla trälim funkar inte, men det här från Kaskol trälim funkar. Sedan är det diskmedel. Jag tror alla olika diskmedel funkar. Sen behöver ni linsvätska eller någonting som innehåller borsyra, borasbuffert eller boracid. Och sedan behöver ni ganska mycket body butter eller body lotion. Så jag tycker vi kör. Ni kan börja med att hälla i så mycket lim som ni vill ha. Jag tar ungefär så här mycket. Sedan blandar ni det här, för det här är ganska tjockt. Sedan tar ni i diskmedlet. Inte så jättemycket, men jag brukar ungefär ta så. Kanske lite mer. Så. Och så blandar ni ut det. Den förra slimen färgade vi och det kan man göra nu. Och vi tog bara en vanlig målarfärg typ. Men vi vill inte färga den här. För den här är ganska mintgrön. Det ser ut som den är helt vit på kameran, men den här är mintgrön. Så, och nu kan ni ta i body lotion. Nu när ni har haft i alla ingredienser förutom linsvätskan eller det som innehåller borasbuffert eller så häller ni bara i lite borasbuffert och så ser ni att den kommer börja att klumpa sig lite så här. Så där, och nu har våran börjat att bli lite en klump. Så det är bara att fortsätta blanda tills den blir så här. Och sedan kan ni ta upp den. Och i början kommer den fast med lite på händerna. Men det här vill vara ganska stretchy för att vara trälim. Och den här kokar ganska bra. Och ja, den var faktiskt jättebra. Så jag tipsar verkligen att ha trälim, för trälim är lite lättare att hitta. Och så. Men som ni ser här så kan den lossas här. Och då är det bara att ta lite mer lotion och dutta in. Och om ni känner att den är lite bekletig som jag kände i det här fallet, så är det bara att ta i lite mer linsvätska. Eller ja, jag har en saltlösning. Och jag tipsar verkligen den här från Bauschlon, för att den kostar 45 kronor. Och den är jättebra. Så där, nu är helt enkelt den här slimen klar. Och nu blev den betydligt stretchigare. Och väldigt bra. Den pokar. Jag hoppas att ni verkligen gillar den här videon, så kan vi kanske ses i en annan video.